tycker det viktigaste man kan säga att man pratar med personen, frågar, vad funkar för dig? Jag gjorde så här, var det bra? Var det dåligt? För de flesta personer, i alla fall uppåt min ålder, vet ju vad som funkar för dem. Att, nej men för mig funkar det om jag får ha en stressboll och lyssna på musik. Ja, för mig funkar det om jag får rita och kolla ut genom fönstret. Jag kan lyssna i alla fall. Jag måste sitta längst fram och ha ögonkontakt med dig, för då lyssnar jag. Så liksom fråga, vad funkar för personen? Och det gäller väl i skolan, inom scouterna, inom de flesta gånger, lite överallt. Det hade ju hjälpt mig väldigt mycket att folk här hjälper till att pusha lite. De får inte pusha för hårt, för då tippar jag över och väljer att lägga mig ner istället och inte göra någonting. Men att de faktiskt pushar mig att ja, men nu behöver vi åka, för jag är en väldigt tidsoptimist. När jag inte var ledare så upplevde jag det som att det inte alls var lika noggrann information och sådär, utan det var tid och plats och sen så en titel ungefär på vad man skulle göra. Men det jag behövde egentligen var att få lite mer i detalj, vilket man nästan alltid får som ledare. Jag vet att min ledare på Äventyrarna, han var fantastisk, för att han kunde ibland gå iväg med mig och lugna mig ifall han märkte att jag började tissa upp och bli lite ångestladdad. Han kunde se till så att jag kanske fick det lite special med maten så att den inte var blandad. Eller bara såg mig som person och inte mig som ett problem eller en anpassning. Sen han såg, ja, men hon behöver lite hjälp med det. Ja, men då gör vi det. Bra bemötande är ju att verkligen hänvisa personen till att vara den är. Liksom, istället för att ändra sig. För så fort man är den man är, då hittar man de vännerna som gillar den för den man är. Istället för de vännerna som gillar den för den man låtsas att vara. Det är viktigt bland ledarna att verkligen vara lyhörda. Att försöka anpassa i den mån det går. Ta dig tiden, lyssna. Sätt dig 5 minuter ifall scouten, ungdomen, arbetskamraten mår dåligt. Ta de här 5-10 minuterna av ditt liv. Det ger så pass mycket. Det är väldigt bra ledarskap.